Ett stressfritt liv, din guide till ett liv utan stress, press och oro. En välplanerad guidning till välmående som dessutom kommer att hålla i sig. Det Thomas och Dennis kommer att erbjuda är ett stressfritt liv, ett stressfritt sinne, ett harmoniskt inre trots en värld utanför som kan upplevas pressande, oroande och kravfylld. Thomas och Dennis representerar ett helt nytt fält som håller på att revolutionera psykologin runt om i världen. Fältet kallas De tre principerna och tar sin utgångspunkt i insikter som en herre vid namn Sidney Banks presenterade redan på 70-talet. Sidney Banks insikter har legat väl dolda under många år men sprider sig nu som en löpeld världen över. Thomas och Dennis har en stor del i denna spridning i Skandinavien. Låt dig dock inte luras av den lättsamma och smått tonen. Inte heller av den breda skånska dialekten. Bortom all humor och kvickhet finns nämligen ett viktigt och revolutionerande budskap. Luta dig nu tillbaka och njut av det som komma skall. Thomas och Dennis, varsågoda.